RV Skagerrak är ett av världens mest flexibla fartyg för forskning, utbildning och samverkan inom de marina vetenskaperna. Skagerrak har utrustning, instrument, laboratorier och kommunikationsverktyg i världsklass som kan användas för att öka förståelsen och kunskapen om havsmiljön, processer i havet och atmosfären, klimatet och klimatförändringar. Den verksamhet som sker ombord på Skagerrak gör Sverige till en viktig internationell aktör i den globala havsforskningen. Vi står idag inför enorma utmaningar vad gäller havet och havets miljö. Och vi behöver mer kunskap för att kunna fatta bra beslut inför framtiden. Forskningen ombord Skagerrak är ofta tvärvetenskaplig för att förstå hur alla biologiska, kemiska, geologiska och oceanografiska processer hänger ihop. Skagerrak är ett av världens mest flexibla fartyg där laboratorier, hangarer och akterdäck kan anpassas efter användarnas behov. På akterdäck finns dessutom plats att montera två containrar med utrustning för särskilda expeditioner, som extra laboratorier eller undervattensfarkoster. Skagerrak ägs av Göteborgs universitet. Fartyget är 49 meter långt, 11 meter brett och har ett deplacement på 1000 ton. Skagerrak kan gå både i svenska hav och över hela den globala oceanen, även i Arktis i områden med begränsat istäcke, och vara ute till havs i upp till 14 dagar. Skagerrak har ett toppsystem för dynamisk positionering och kan därför hålla exakt position till havs, något som är viktigt vid till exempel provtagningar. Skagerrak är också en viktig plattform för sjösättning och testning av forskningsfarkoster, mätinstrument och de större och mindre havsrobotar som används i klimatforskningen i Södra Ishavet och under Antarktis. Skagerrak är inte bara ett fartyg för forskning utan också ett utbildningsfartyg för studenter och doktorander inom de marina vetenskaperna. Att studenterna redan under utbildningen får tillgång till ett topputrustat fartyg kommer att öka deras arbetsmöjligheter och karriärvägar, både nationellt och internationellt. Samverkan med det omgivande samhället är ett av universitetens viktiga uppgifter. Skagerrak kan hyras ut till svenska och utländska universitet, myndigheter och andra nationella och internationella aktörer. Skagerrak är också en viktig nod i innovation och teknikutveckling av mätutrustning och mätinstrument för att undersöka och kartlägga våra hav. Därför är även kommersiella aktörer välkomna att hyra fartyget. Att studera havet är att studera en helhet. Alla biologiska, kemiska, geologiska och oceanografiska processer i havet hänger ihop och påverkar varandra. Minskningar i syrehalt har betydelse för fiske och algblomning. Stormiga rörelser i havet påverkar andelen koldioxid i atmosfären. Läckage av fosfat från havsbottnens sedimentlager bidrar till övergödning. För att förstå denna helhet behöver vi veta mer om hur havet fungerar och hur människan både använder och påverkar denna unika miljö.